Ja, visst är det så. Och första målet i U21-landslaget, hur känns det? Nej, det känns otroligt skönt. Det var lite jobbig match, men det är värt att göra mål i en sån här match faktiskt. Så det känns otroligt skönt. Berätta hur det var att möta det här defensiva motståndet. Nej, men det är det tråkigaste laget jag mött i hela mitt liv faktiskt. De gnäller hela tiden och de ramlar hela tiden. Så det var jobbig match liksom, men vi gjorde det bästa av det. Vi fick 3 poäng och vi gjorde 3 mål, så det är en helt okej insats. Mohamed, du känns som en teknisk spelare, en bra dribbler, men du satte bra fart på bollen också här. Och mycket spel med ett tillslag tyckte vi. Nej, men det behövs när ett lag som San Marino är bakom hela tiden och man måste spela snabb fotboll. Man måste röra på bollen hela tiden, 1-2 touch hela tiden, så man måste öppna spacen liksom. Så jag tycker vi gjorde det rätt så bra, men vissa stunder det var lite för segt. Första målet med pannan, blir det fler? Nej, underbart faktiskt. Grattis till segern säger vi också. Vi får